All right allihopa, det har blivit dags att käka lite kalorier igen. 60 minuter, hur mycket kalorier kan man käka? En 60 minuters calorie challenge helt enkelt. Jag har gjort det här 3 gånger innan. Och den senaste gången så frågade jag ifall det var någon följare som ville möta mig. Så jag la upp igår på Instagram story och sa: tja, vem vill möta mig i en 60 minuters calorie challenge? Alltså, kan du äta mer kalorier än mig på en timme? Det var jävligt många som skrev, väldigt väldigt många, så tack som fan till det. Och vi fick en grabb som skrev, som heter Simon. My man, the one and only, välkommen in hit. Shoot, imagine. Tja. Tja. Jag gillar att du säger direkt Imagine. Många av er kanske känner igen han. TikTok, det Instagram, det har gått jävligt viralt. Imagine you get hit in the head with a frying pan and you wake up inside a coffin, buried alive. Wouldn't you wish that you had trained your chest and triceps so you could bench press yourself out of it? Train chest and triceps and follow for daily motivation. Jag är fett taggad på att tävla mot dig. Det känns som att det blir tufft. Men du har gjort en calorie challenge innan. Ja, jag käkar 10 000 på en dag. Och det var ändå ganska lätt, så jag tror att det är, jag ska gå. Du tror att du är bättre med alltså? Ja, men det tror jag. Det tror du? Okej, okay, ja, men det är kul. Men jag måste bara säga, det här är liksom 60 minuter calorie challenge mot en följare. Så jag måste bara fråga, följer du mig? Jag följer dig. Okej, okay. Ja, det är bra. Ja. Det är bra, det är bra. Så det är på vilket konto. Alltså, om du tar upp telefonen nu, kanske jag inte är inne på rätt konto bara. Aha, okej. Okay. Nej, men det är bra, det är bra. Så det inte är någon fake grej här liksom. Du kommer gå in på ICA nu. Ja. Du handlar vad du vill ha. Och jag vet inte vad du har handlat. Sen kommer du ut, sen går jag in och handlar. Och sen möter vi upp helt enkelt. Och så ser vi vad... Jag ser vad du har handlat, du ser vad jag har handlat efter sen när vi börjar käka. Och sen startar vi en timer på 60 minuter. Den som käkar mest kalorier på 60 minuter, den vinner. Och man får köpa vad fan man vill. Glöm inte att tumma upp det här klippet och subscriba. Som sagt, vi har ett mål 400k på YouTube. Som alla kollar på det här, trycker på den här jävla knappen. Ja, då kan vi fan nå det. Jag kollar på Lifeline faktiskt. Jag har en liten sån här... shoppinglista tänker jag. All right, vi ska börja med att köpa 6 stycken Billys pizzor. Mitt mål idag liksom att satsa mycket på först att trycka jättemycket mat och sen så kör vi chips eller bananchips, någonting sånt som man kan dippa i Nutella eller någon vanlig dipp liksom. Det är mycket kalorier i det. Sen har jag ett hemligt vapen som ni kommer att se sen, så att vi börjar där. Bananchipsen. Kira det. Let's go. Nej, det kommer att bli fett lökigt. Jag kommer inte klara fettet där nere. 9 pack Billys, ska vi se. Kanske jättelätt att käka. Jag tror de har maxdipp här. Alltså så här green and garlic så. Räkstubbe hade suttit riktigt fint faktiskt. Jag tror att det är för mycket grönsaker och sånt som inte är så kaloritätt. Green and garlic sås. Det här var ganska mycket. Vi kör allting. Det kanske är gott att ha på pizza. Kör en sån också. Det kanske är gott att ha på pizza. Ska man köra på någon konstig Nutella eller vanlig? Ja, men det här blir skitbra. Kör en sån. Då kör vi lite Haribonalla. Min intention med dem är att jag ska ha dem som ett hemligt vapen i slutet. Om det är så att det blir tufft, så ska jag ha någonting att skölja ner med bara vatten. Så att jag slipper tugga dem. Let's go! Haribonillar, som en välkänd person från RMM brukar säga. 80 gram. Jag vet inte hur mycket jag... Kör så. 3 påsar. Okej, okay, för 100 gram. Vikings lättsaltade chips, okej. Okay. 510 kalorier per 100 gram. Jag ska bara jämföra med mina favoriter, tror jag i alla fall. Lampchips, nu är det någon gräddfil. Här. 500 kalorier per 100 gram. Ja, vi kör på Viking. Let's go, då är jag klar. Jag har inte tänkt ut ett skit. Alltså ingenting verkligen. Tänkte jag bara rent spontant att en Lomanders B var inte igår liksom. Och vi vet ju att en B-nusse går ju alltid hem liksom. Det är bra KCA-lär. Jag behöver nötter. Nötter är bra. Min tanke är, jag ska ha en sockergrej. Och det kommer vara dränka Nutella i oljiga, fettiga nötter. Den är bra, den är bra. Jag är så jävla sugen alltså. De här är ju bra kals alltså. Det är ju det. De här har per 100G 463. Jag tar den. Det blir kul. Den är rolig. Alltså det är det. Jag borde inte vara här. Nej, vi går härifrån. Jag borde inte vara här. Ölkorv. Ska jag surprisa bara med lite här 3. Paprika och ölkorv. Det är bra. Alltså jordnötssmör är bra alltså. Vi kör en skippy alltså. Vi kör en sån här jävel. Är det mer per 100 gram? 605. Nutella. Det är mer kalls i jordnötssmör. Den här kör vi.
det är bra. Jag tål inte vissa nötter, det är det som är problemet här. Honung och salt här. Mandel eller jordnötter, alltså jag skitsar, jag tror jag tål dem här. Jag tror jag tål dem här, det är bra. Jag vet exakt vad jag ska göra nu. Jag fick den värsta idén. Fan är det här? Cheeseburgare. Här tre kör vi på. Och sen ska vi lägga på lite gojs på det. Står här och försöker göra väldigt maträtten. Jag tror det är nice med något matigt. Det är en jävla tryffelolja, vad fan alltså. Men det är hela den här i alla fall på 680 kals. Eller så kör jag en sån här, mindre variant. Nej, jag kör nog pastan. Den blir lättare. Den kommer bara glida ner. Den kör jag på. Sen måste vi... Man har alltid glass. Vi kan alltid köra den här Ben & Jerry glassen liksom. Det är så mycket snack om den. Men, jag tror fan det blir något... något annat idag. En Häagen-Dazs. En Häagen-Dazs. 260 per King Kong. Ja, det är 1,1 i den här. Hur många gram är den här? 290. Ja, det här var inget bra. Men vi kör på en cheesecake. Det är bra. En Häagen-Dazs. Alltså, det här var det gulligaste jag har sett. Men det är snart påsk, tycker jag. Så den här lär bli väldigt intressant att se. Det verkar vara någon chokladägg här i, Oreo eggs. Fyra stycken. Vet inte vad det är för kals, men jag köpte det mest för en funny moment grej. By the way, vad tycker du om muschen? Borde jag behålla den eller? Kan du säga en gång, Häagen-Dazs. Häagen-Dazs. Ja, men det är nog bra. Jag tror vi stannar ut därifrån. Alltså jag ska vara ärlig och säga, jag vet inte om min påse är bra. Jag tänkte på det, jag har typ inga carbs, den där är pasta. Ölkorven är ju dock nice. Vet du vad, äter jag allt det här i. Då har jag vunnit, 100%. Alltså det är... Simon är... Imagine liksom. Men imagine... Att... Förlora vid B2. I kalorier. Imagine. All right, vi är framme. Nu är det dags att köra. Vi befinner oss på Freddes kontor. Merch Sweden, tack så jättemycket för att du kom. Tjena, tjena. En timme, vi har en timer som kommer dra igång där. Och nu är det dags helt enkelt. Jag är så jävla hungrig, känner du? Ja, jag är skithungrig. Jag är inte redo alltså. Jag vill se vad du har handlat. Ja, vi drar upp kassorna. Chipsen är där. Chipsen är här. Snyggt. Det var det enda jag sett från din påse som stack ut, att det var en chipspåse liksom. Jag köpte tre ölkorvar. Det var ju liksom tre för King Kong pris liksom, så varför inte? Ölkorv är gott. Salami, så att det är... Åh jävlar, det är likt, det är likt. Ganska bra. En Häagen-Dazs. Ooh. Den är stabil. Den är stabil. Green and garlic är sån här det jag kan komma. Okej. Ja, den är bra. Okej, jag har två stycken tror jag. Två? Ja, jag chansade lite. Jag vet inte hur snabbt den går. Själv kör man då Lomanders Bea, originalen. Det är den såsen vi faktiskt har jobbat med. Ja, jag förväntar mig faktiskt det. Sen har vi Skippys jordnötssmör också. Fun fact. Jag ser att du håller i Nutellan där. Det är mer kalorier i den här. Ja, jag vet. Men den är också lite tyngre. Den är lite tyngre, men det är mindre socker. Det är snart påsk, så jag köpte lite Oreo-ägg. Jag vet inte vad det är för någonting. Jag har aldrig sett det till det. Det är så kul ut. Bananchips. Bra med dem. Senaste gången tror jag körde en variant med Nutellan och bananchips. Ja, du dippade i... Ja, exakt. Ja. Exakt. Det är jävligt gott. Ja, det kanske är nice. Honungsnötter, mandel och jordnötter. Jag vet inte, jag är lite så oklar med mandel liksom. Med tålen, men det borde gå bra. Jag köper en Billis. Jag tänkte käka sex stycken, så det här är ett 9-pack. Vi får se hur många som går bra. Ja, jag köpte då Billis cheeseburgare. Ja, det är en sjuk jävla smak. Och två andra. Så vi köpte någon Taco Supreme och en originalare. Haribo Nilla. Är det mycket kals då? Alltså det är typ 360 kanske. Men jag tänker svälja dem med vatten i slutet om det är tungt. Ja, det den är bra. Och det var ju allt du hade. Det var allt jag hade. Och det var inte mycket grejer. Nej. Jag köpte lite sån här cookie dough kakdeg grejer. Jag tyckte det lät och såg så gott ut, men jag vet inte om jag kommer använda dem. Mycket socker då. Sist ut så har vi någon typ av pasta grej här. Så det blir ändå ganska mycket mikro alltså. Okej, Fredde, du kommer få lite, inte domare, men du får vara lite kommentator under gamets gång. Ja. Vem har bäst grejer? Alltså, du har mest grejer, men jag vet inte vem som har mest liksom kalorier. Jag känner att den här är ju liksom, det här är ju nästan fusk. Nej. Hur mycket är det sån här liksom? 650 kalorier på 100 gram. Men vad händer liksom om, säg att du äter upp allting du har? Och så liksom, fan, jag ligger fortfarande. Allt det här är ju mer än 10 000. Ja, det är det. Okej, och vad tror vi rent spontant? Vad tror du att det kommer komma upp till på en timme? Jag tror typ 7,5. 8 någonstans. Åh, fy fan, det är så mycket alltså. Det hoppas jag på. Alltså, jag tror 7 000 kommer jag nog komma till. Och det är nog, ja, det är gränsfall mer. Vi har en våg här, alltså vi väger där. Sen har vi lite, vi har en varsin tallrik. Kniv, sked och sådär. Vi har en mikro där inne va? Så det kommer bli lite springa fram och tillbaka dit. Vi har en timer på en timme. När den startar då kör vi. Det är väl så simpelt där. Vi är redo. 3, 2, 1. Let's go! Vi är live!
Nu måste jag bara tänka här. Jag kommer scanna allting i live sen bara för att verkligen ja, vara... Annars är det typ så här för grammässigt och grejer. Ska du micka något eller ska jag springa iväg? Men spring iväg och micka du. Ja. Det är lugnt. Kör du. Jag börjar med två billigt. Två billigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså helt ärligt, jag har ingen aning. Jo, men vi kör nog lite nötter till att börja med. Vi börjar med den här. Hela påsen här. Bam. Dunder. Det ser inte så mycket ut nu. Jag börjar med de här. Tusen kals någonting. Det ser lite ut när jag häller ut i den här påsen. Ja, är det tusen kals? Måste ha mer, jag tror det är mer. Det ser lite flingigt ut liksom. Mm. Ja, smakar bra. Det är bra för fan. Honung. Ja, men jag börjar ta lite chips och dippa. Med vågen kör vi den här klicken med Skippers jordnötssmör. Och det står 56. Vi kan få lite till. 100, vad står det? 112, 110. Alltså det är inte världens stress egentligen om man alltså, ska vara ärlig. Där borde vara typ 700 extra. Jag ska se här. 800. Det är 600. 27 kalorier. Och samtidigt så ska jag räkna vad den här jordnötssmörpåsen är också. Så vi skannar den. Det blir då totalt 1565 kalorier allt det här. Det är ganska sjukt. Oh, alltså jag vet inte om det är så bra. Jag trodde fan det skulle vara lite bättre alltså. Det här är ju nasty. Jag har liksom saknat att käka så här mycket mat. Jag har typ påbörjat min death redan. Så. Nej. Inget drick har jag. Då är det ju Nocco. Mm, jag står där. Jag ska vänta med den tills jag käkar typ 3-4 tusen kalorier kanske. Mm. Då tror jag att det liksom ger ny energi. Man ska ha lite gult i kanterna. Då vet man att den är perfekt. Jag får svala lite. Stopp! Okej, de får vila lite. Vi köttar på med chips så länge. Just det, jag har salami också. Tänkte lägga den på pizzan. I'm back. Det här? Ja. Vad är det? Jag vet inte. Om du är på en refeed liksom, är det där du drömmer om? Jordnötterna var jävligt goda, ja. Men det var för mycket med jordnötssmör. Ja, just det. Jag känner typ att så här, om en typ en kvart kommer vi behöva sätta på en riktig workout playlista. Jag vet inte om den här är kvar, men jag orkar inte vänta mer. Den här var konstig. Vad är det för smak? Cheeseburger. Nej, det kan inte vara gott. Nej. Alltså har du lagt upp någon ordning för det liksom? Ska du käka det där först eller? Jag borde käka det där först men jag pausar lite med det. Nej, jag gör fan det. Den har varit varm ändå. Kör. Fan. Det börjar typ svida i munnen från chipsen. Ja. Kommer du äta upp alla de där chipsen verkligen? Ja. Okej. Okay. Det är senap på pizzan. Nu är den klar. 1565 kalorier nere. Nu ska jag hälla på lite Lomanders B här. Ja, vad lökigt. Hur mycket har det? 46. 46 gram. 322, ja bra. Om jag äter upp det där nu, då är jag på 2212. Nej, 2312. Jag säger inte att det börjar bli jobbigt, men det börjar... Oj. Bli lite typ äckligt. Alltså det här är ju lök på en ny jävla nivå alltså. Usch, säger jag bara. Fy fan, kingen. Åh! Vad äter du för något? Det är Lomanders bea på en cheeseburgare. Pizza. Ja, men då smakar inte pizza. Har du fler kalorier i den här tortillachipsen? Eller är det bara att du tycker att de är goda? Det är bra kalorier. Åh! Är det jobbigt nu eller? Mm. Du slutar äta. Du får sluta äta. Nej men det är äckligt. Det är äckligt. Den här var ingen god. Den här cheeseburgpizzan. Nej.
Okej, billisen och den här bean är nere. Det ser inte ut att må så bra. Jag mår bra, det är ingenting så, men det är så jävla äckligt. Alltså det där var inte nice alltså. Har du knämt två billis idag? Ja. Det där är två till. Ja. Men. Tack. Ja. Jag ligger inte efter kingen, jag ligger före. Han ligger så sjukt efter. Ja. Nästan halva påsen nere. Jag byter nu här. Jag kör en ölkorv. Okej. Okay. Hur många gram är det i en sån här? Det är 240 i en sån här. Där är min smakbrytare. Ölkorv. Det var mitt... Det känns liksom vidrigt. Det var mitt fredagssnacks när jag var liksom kid ibland. Jag tyckte det här var liksom så jävla nice. Gick du och köpte en sån på lördag liksom? Ja. Ja, fredagar oftast. Fredagar. Ja. Jag hoppar över till Häagen-Dazs. 1100 kalv sen här även. Vill du smaka? Ja, ingen, jag har aldrig testat den här. Men det är nice. Det är lite ölkorv kvar i käften också, så det är smajt. Jävlar, han kör. Okej. Ja, jag känner ju tvärtom att det där lär ju vara sämre liksom nästan. Maten kommer upp liksom. Ja. Det är dags för mig att värma den här i mikron. Så jag kliver över dit helt enkelt. Jag vet inte riktigt, ska man bara sticka hål i den här eller öppna man upp hela? Ja, vi kör. Vi har ju lite digg här du vill ha också. Sådana. Ja, det är liksom 50 cals. Och de här är ju bra också. Ja, det där är Melkers favorit. Ja, ja. Ingen näring i det. Vi har lite så här polsk choklad som vi fick av en av våra leverantörer också. Vill du smaka? Nej, bra tack. Det här är typ 50 cals, en sån här. Mm, men Melker tyckte den var skitäcklig. Den är för jävlig. Ja, men då vill inte jag ha den. Nej, kör då till polacken så skickar de här. Jättesnällt. De var totalt vidriga alltså. Det är jävla ryker alltså. Det är dags. Nu är det dags. Nu jävlar. Alltså halva tiden har fan gått. Det här går inte bra alltså. Det är ganska sjukt. Jag tänkte att man skulle vara kvar på en kvart och inte käka någon mer. Jag hade behövt få i mig hela den här egentligen. Vad jag minns så var de Anders bea liksom det godaste som fanns. Kör chips. Doppa i bea. Kör. Nej. Chips var ingen bra idé. Det tar emot. Men när jag såg den här påsen jag bara GG. Du talar av erfarenhet. Det är därför jag tog en liten. Hur torrt är inte käften? Det är jättetorrt. Och det är så salt. Sätt dig där nere. Mm. Jag lutar också. Jag bara trött i benen. Var en god glass, men ja, den var jobbig. Är ni den? Halva kvar. Det är nog det enda jag har som är verkligen mycket socker i. Äggen är bara en rolig grej liksom. Liksom äggkartong också. Jaha, en kvar då. Det är en pasta. Du tar med lite från Arnold här, ser jag. Hur såg den här ut? Arnold har blåa ägg i morse. Men jag har också så här, jag har lite sprit i från förra AV:n i kylen. Alltså vi alla vet ju om att fyllekäke kan man göra som fan. Mm. Så om det är någon som känner att de ligger under i sista kvarten liksom, då finns det sours, vodka, whisky, lite bubbel så här, då är det bara att köra. Ja, men jag kan säga så här, chips går det enklare än när man är full liksom. 100%. Det är ju så. Speciellt om grevmel så lite schyssta drinkar. Drink. Den såg större på bilden. Det här är inte mycket mat. Det är 700 kalv typ. 680. Simon, du ser inte samma biten ut. Nej, men nu rapade jag för första gången på hela den här grejen. Det var fett skönt. Det känns som att man kan käka allt igen. Glassen är nere. Jag repeterar. Glassen är nere. Så jag har hittills käkat utan... Nu räknar inte jag med halva påsen också. 3629. Jag tror jag är ganska nära. Jag har inte räknat med salami nu. Men på allt annat så är jag på typ 3522. Åh, jämnt! Okej, pasta. Nej, kingen, den här var ingen god. Den här var verkligen inte gott. Vad fan var det här? Jag ligger på 3757. Och jag är på 3629. Jävlar vad jämnt det är, men... Let's go. Jag har inte räknat med den här då. Ja, du har inte räknat med chips? Nej, men jag har ätit halva bara typ, så... Då räknar jag med allt verkligen. Jag har inte räknat alltså skitnogen på chipsen. Jag har lagt plus minus, men någon åt det. Okej.
Det är för fan trippelpasta! Det här var inget bra. Det var fan inget bra. Det här var inte nice alls. För de som inte vet om det så är ju tryffelpasta den värsta fienden för den här bästa. Den kan bli avgörande. Ja, men det där kan lägga sig som ett ont lager. Framför chipsen och grejer, så det är goda nyheter för Denver här bredvid. Så nej, det var inte bra. Det är statusuppdateringen. Imagine. Det där om något kommer att vara torrt, kan jag säga det. Fy fan. Jag känner det redan. Pastan, 675 kalorier. Så jag är just nu på 4300. Jag har inte räknat med chipsen än. Mm. Så jag tänker att jag ska smälla i dem här, ja. Tack. Har vi agua. Det känns som att vi inte gör det så bra, men om vi hade kunnat liksom käka max och sånt där, så gör det mycket lättare. Ja, det är ingenting som är friterat nu, eller någon sån här oljig grej egentligen, vilket gör allt mycket lättare. Om någon vill bulka och gå upp i vikt, skulle du rekommendera dem att käka så här? Nej. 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 Du då? Nej. Nej. Okej. Det är bra att jag är överens nu. Chipsen är nere. Det tog 40 minuter. Jag började med chipsen. De var typ fan. Efter jag käkat den här. Det är på 5161. Mm, det är ganska bra. Alltså det är okej. Okay, men jag säger igen. Hade vi fått käka alltså verkligen exakt vad som helst. Nu var det vad som helst från ICA. Det var själv mycket lättare. Utifrån förutsättningarna. Förutsättningarna alltså. Då vill jag säga att 5000 är fan bra alltså. Förutsättningarna JLC jag körde. Det är väl Carl och... Carl och Lukas. Lukas som man kör. Ni är jättehärliga grabbar. Kalle, du ringde upp mig där kvällen innan och frågade om tips och grejer. Men vadå? Det var typ 2000 kals på timme. Det har inte gått jättebra. Men det är fett tur att de besöker då. De vill ju möta mig. De två mot mig. Vem tror vi nu? Jag tror fan jag hade vunnit. Jag tror det. Jag tror också det. Och då var det inte bara sån här grejer. Då var det pizzor, det var Max, det var Donken, det var BK, det var allt liksom. Men jag skulle verkligen vilja se dem lyckas. Alltså det hade varit fett kul. Det är ingen call-out till er grabbar, men jag bara säger att jag finns här. Två vi en. Två vi en kring. Tankarna. Nej. Det var en ganska bra Tinderbild det här. Jag har hört att de där är väldigt laxerade. Nej, är det sant? Och vi tar 5 kronor för att gå på personaltoan här, så... Det blir Sampes bil istället. Det blir bilen. Det blir Donken-toan på vägen hem. Kingen! Jag kommer säga så här. Jag stoppar här. Du är klar? Jag behöver inte äta mer. För jag tror jag har vunnit ändå. Exakt! Det känns som att jag har käkat en pongbuffé. Alltså thai-buffé liksom och glider ut därifrån. Käkar du så här mycket då? Nej. Jag vet, ja, kanske. Ja. Alltså, men det är typ den mättnadskänslan jag har. Det är inte skönt för mitt psyke att du är klar. Jag är klar. Då känner jag att jag måste ge upp. Jag är klar. Mina damer och herrar, det här är samarbete med NordVPN. Vi har Fredrik här som sitter och surfar lite på internet. Då är min fråga till dig, har du en VPN idag? Nej, jag har faktiskt inte det. Det är liksom, det är dumt. Man borde ha det, men jag har inte. Har du hört någon gång om NordVPN? Så jag har ju hört lite grann liksom. Jag är inte superinsatt. Varför ska man ha det liksom? Jag ska berätta för dig nu och till er som kollar. När du surfar på internet, du kanske tror att du är säker och känner att men det är ingenting som kommer göra någonting med mig. Men så är faktiskt inte fallet. NordVPN, de skyddar ju dig, alltså dina personuppgifter, din integritet och massa andra grejer, vilket är sjukt bra, så du kan känna dig säker när du surfar. Och det är inte bara på datorn, utan köper du det här så har du även till din telefon också. Okay. Jättesmidig grej. Jag har inte hur länge som helst och jag ska väl säga det, telefonen,
den kommer, alltså VPN:en kommer faktiskt i användning väldigt många gånger. När man ska kolla Netflix i ett annat land om det är blockad film. Ja, men det kan vara att vissa fotbollsmatcher sänds bara i vissa länder, inte när det är Sverige. Okay. Och då är det enkelt att koppla upp sig till en VPN och du kan kolla på matchen till exempel. Eller en film eller serie som inte går att kolla på ifrån Sverige helt enkelt. Du har en superdeal eller hur var det? Ja, men exakt. Så du kan skriva nordvpn.com/sampe. Och så kommer det upp en deal där helt enkelt. Ska vi se där. Ja, där ja. NordVPN har ju också en ny funktion som skyddar dig mot hot på hemsidan helt enkelt. Så, threat protection. Exakt. Så när du går in på en hemsida som du tror kanske är säker och bra. Och så skriver du in blablabla.com. Och så är det en scam-hemsida. De tar dina personuppgifter och allt möjligt. Då blockar den direkt. Även om du skulle skriva in hela hemsidan och trycka på enter. Så. Men kommer de fortfarande kunna handla på min sida då? Eller? Är din sida, är den liksom okej eller? Nej, jag tror den är skyddad. Du tror den är skyddad? Ja, men det är bra. Det är bra. Okay, så det är en väldigt bra grej. Det har hänt mig ibland att jag råkar trycka på länkar och så visar det sig att det här var en länk jag absolut inte borde trycka på. NordVPN kommer hjälpa dig och blockera den direkt då, så du kan vara helt säker. Det är en väldigt, väldigt bra grej, för det händer väldigt ofta att man råkar trycka på länkar. Man har ju grejer man vill skydda på den här datorn liksom. Ja, men så är det. Så är det. Men då, jag skaffar här. Jag har ju en dunderdeal till NordVPN som ni hittar i beskrivningen. Annars är nordvpn.com/sampe. Om du köper den här dealen och känner bara, nej men det här var ingenting för mig, då har NordVPN en 30 dagars betalningsgaranti. Så om det har gått 20 dagar, 30 dagar och du känner, nej det här var ingenting för mig, då kan du ångra dig och få pengarna tillbaka helt enkelt. Så finns ingen anledning att inte skaffa det nu liksom. Så ni som sitter och kollar, ni vet vad ni ska göra. En minut kvar! Åh jävlar! Och nu var du kör. Fan, jag är kingen. Ja. Tack så mycket. Det är ovärt. Vi kör halva king. Det är ovärt. Kör. Nu har fan infekterat här igen. Ja, det är bra kört. Bra kört. Båda ni har... Kom båda över 5000. Båda över 5000 kan vi börja med. Det är stabilt. Och jag tänker vi börjar från vänster. Samuel, 5386 kalorier han ätit på den här timmen. Okej, Samuel, hur confident är du nu liksom? Nej, jag kan ha torskat nu. Alltså ärligt, jag tror det är jävligt, jävligt jämnt. Men alltså, jag kan torska. Det är väldigt jämnt. Det är väldigt jämnt, om vi säger så. Men... Mr. Simon här, han sitter på 5530. Nej! 200! 200 kanske. Det var nu källan. Det vill säga, hade du bara... Hade jag käkat upp den här då? Hade jag ätit upp den här? Nej! GG, det var bra lirat alltså. Jag trodde lite för mycket om mig själv där, speciellt i slutet där. Han käkade ju Nutellan med sked i slutet. Jag trodde aldrig du skulle göra det. Jag fick inga skor heller, men det är nej. Nej, men du vann. Jag känner ändå. Vad säger du, Samuel? Det är ändå vi snackar om det i Discord. Är det ändå ett par skor nu efter vinsten? Ja, men det tycker jag. Jag tänkte att skulle Samuel vinna, då är det inga dojor. Den där jäveln, hans mamma klagar på att han har för mycket skor i hallen redan. Ja, det är fan den. Men alltså. Mr. Simon här, han behöver ett par sommarskor liksom. Nämen. Vi köper det. Vad är det för size? 46 tror jag. Åh, fy fan. Först och främst, ganska utplockat. Vi har haft en förra månaden, bästa månaden. Det här året. Ja, grattis. Typ en av de bästa förra också. Så, som du ser här, ganska utplockat sortiment. Ja. Men vad känner du? Liksom höga, låga? Alltså jag gillar nog typ lite... Det är du som är skoexpert liksom. Mm-hmm. Vad skulle du säga att jag skulle ha om jag vill ha lite mer åt ljusa hållet? Ljusa hållet. Relativt ljusa, fina skor. Om du vill kan vi testa bara så att size funkar på här. Jag tror att de är lite små. Alltså. Är det så? Ja, lite. Senaste liksom halvåret har de här liksom skjutit i höjden. Och liksom, de heter New Balance 550. Det är en låg variant och det är liksom... Alltså om vi säger så här. Det här är typ den trendigaste skon just nu. Vi ser det sjukt många. Okej. Okay. Så vad tycker du om det om du bara kollar på den så? Jag vet inte riktigt vad jag tycker om blåa detaljerna. Nej, det finns helvita också och ja, det är typ helvitt. Ska jag testa helvitt? 100%. 550-modellen. Ja, men de där är fräta. Hur känns de där? Ja, men de känns som klippta. Är det så? Ja. Mr. Denver, han nöjde sig med ett par av de här. New Balance 550, White Grey. Så där ser de ut. Där har vi dem. Grodfoten skulle ha här 46,5. Så det blir bra. All right. Good game alltså. När jag säger det, jag sa det förut, men jag säger det igen. Jag var för kaxig alltså. Jag trodde verkligen inte. Du drog någon sista rush där i slutet. Ja, det var Nutellan. Du snubblade på ölkorven.
Ja, nej, men alltså grejen är, jag drack inte alls mycket under den här tiden. Alltså ingenting. Nej. Jag drack kanske alltså, så här lite om en läsk som jag gömde där bakom. Ja. Annars var det ingenting, inget vatten, ingenting. Så det har varit så torrt liksom, men det är som chipsen och allt möjligt liksom. Jag känner att maten har börjat lägga sig lite, eller vad känner du? Ja, men nu har det ändå gått typ en halvtimme kanske sen vi avslutar det här. Nu börjar kännas rätt okej liksom. Så det blir nog lite mer käk idag under dagen tror jag ändå, trots allt. Ja. Om du som kollar tror att du är bättre än mig på att käka kalorier på en timme, hör av dig på Instagram, eller vi gör så här. För nu det är alltid folk som skriver efter jag lägger upp så här. Så vi gör så här. Hör av dig när jag lägger upp en story. Tja, nu är det dags för en 60 minuters calorie challenge mot mig. Vill du vara med? Skriv till mig då istället. För jag vet inte när jag kommer göra det här. Så in och följ på Instagram helt enkelt. SampeV2. Och följ Simon också. Yes. Simon_Denver. Exakt. TikTok, Instagram, allt möjligt. Han lägger upp dagligen. Han är fucking grym. Han har videos som har gått viral. Imagine. Jag lovar att någon av er har sett det här. 100%. Ja, vi säger väl tack och hej härifrån. Tjena, tjena på er. Ha bra.